Blodproppar är en av de vanligaste dödsorsakerna vi har i världen idag. Ett av de här bolagen som utvecklar läkemedel mot det, det är Cereno Scientific. Idag ska vi träffa vd Sten Sörensen. Tjena! Olle? Sten, välkommen. Tack så mycket. Kul att träffas. Blodproppar är den vanligaste dödsorsaken globalt. Cereno Scientific utvecklar ett nytt unikt läkemedel för att förebygga blodpropp och använder kroppens intelligenta proppslösningsmekanism. Vi hoppas kunna utveckla ett läkemedel för att förebygga och förbättra vården globalt. Berätta för mig om trombosrelaterade sjukdomar. Vad är det för någonting? Trombossjukdomar, det är sådana sjukdomar som beror på blodpropp. Och det är faktiskt den ledande dödsorsaken i världen. Sen beror det väldigt mycket på var blodproppen sitter någonstans, hur det yttrar sig. Sitter den i hjärtat får du en hjärtinfarkt, sitter den i hjärnan får du en stroke. Hur ser den typiska behandlingen ut idag och vad har den för brister? Den behandling som man ger idag, det är en så kallad blodförtunnande läkemedel som inducerar ett lättblödande tillstånd i precis hela kroppen. Då får du risk för blödningar. Det där måste du då balansera genom att dosera dem lågt, läkemedlen. Och då får du inte en tillräckligt bra proppförebyggande effekt. Så vi får alltså en kompromiss med dagens behandling som innebär att du har risk för blödningar å ena sidan och ändå ett otillfredsställande skydd mot nya blodproppar. Då blir jag förstås nyfiken på hur en behandling från Cereno skulle kunna se ut. Vad är det ni gör annorlunda? Vad vi gör, det är att vi går via kroppens eget proppupplösningssystem. Så vi ger alltså ett läkemedel som innebär att vi stärker kroppens egen försvarsmekanism. Och den är mycket smartare, för den aktiveras bara lokalt och bara precis när det börjar bildas en blodpropp. Det fungerar ungefär som du tänker ett sprinklersystem som man har. Det börjar brinna, så sätter sprinklern på och släcker elden och så stänger den av sig. Precis så fungerar det normalt inne i blodkärlen. Börjar det bildas en blodpropp någonstans som växer på sig, så aktiveras den här sprinklern inne i kärlväggen, sprutar ut ett proppupplösande ämne som löser upp blodproppen och så stänger den av sig. Det här är alltså inte på hela tiden som med de blodförtunnande läkemedel man ger idag, utan det aktiveras bara precis när du behöver det. Det här är en smart mekanism. Eftersom det är få biotechbolag som lyckas, vad är det som talar för just Cereno? Ja, för mig som forskare och läkare så är det naturligtvis det att jag tycker det är så intressant att gå via en kroppsegen mekanism, att vi verkar genom kroppens eget sätt att lösa upp blodproppar. Men sen är det också så att den substans som vi har valt att jobba med, den har tidigare använts för helt andra sjukdomar under lång tid. Så att man har en väldigt lång observationstid och hög säkerhet med det här läkemedlet. Och det innebär att vi får en kort tid till marknad. Men vad är det viktigaste ni har uppnått så här långt? Vi har visat på en påverkan på riskfaktorer mot blodpropp i experimentella studier. Dessutom så har vi visat på en förebyggande effekt mot blodpropp i djurstudier. Förutom det så har två stora befolkningsstudier visat på en indikativ skyddande effekt mot hjärtinfarkt med vår substans. Ni har ju förstås en bit kvar till färdig produkt. Hur ligger ni till med er läkemedelskandidat idag? Ja, vi är full färd med att utveckla vår nya formulering av vår kända substans. Och det gör vi i ett strategiskt samarbete med Galenica som är specialister på nya formuleringar. Parallellt med det så utvärderar vi olika modeller för att studera just trombosprevention. När vi är klara med det i slutet av sommaren 2017 så kommer vi att starta vår fas 2-studie som vi räknar med att vara klar 2018. Hur ser det egentligen ut med finansiering? Hur långt fram är verksamheten finansierad? Ja, vi har definierat ett behov av cirka 30 miljoner kronor för att finansiera oss till genom en fas 2-studie. Och det beräknar vi att vara klara med i slutet av 2018. Och hur har ni tänkt finansiera det här? Vi har aktiviteter på tre håll. En riktad emission som är genomförd, en strategisk investor som vi har slutit avtal med och sen har vi då en spridningsemission i samband med vår notering i april och maj på 22 miljoner kronor. Och totalt av de här 30 miljoner så har vi redan säkerställt 85%. Hur ser marknaden ut för blodproppsmedicin idag? Hur stor är den? Ja, de sjukdomar som samlas under trombossjukdomar som är resultat av blodpropp, de är ju väldigt stora. Där är ju hjärtinfarkt och stroke de mest kända.
De läkemedel som används heter antitrombotiska läkemedel och marknaden 2014 uppgick till 200 miljarder svenska kronor och är växande. Då undrar jag förstås, när kan vi förvänta oss en produkt på marknaden från er? Efter genomförd fas 2-dokumentation så räknar vi med att vara i samtal med stora industriella aktörer och sluta avtal med dem för att dokumentera produkten vidare för förebyggande av hjärtinfarkt och stroke. Eftersom vi har en känd substans vi jobbar med så är riskerna för oväntade biverkningar små under utvecklingstiden och tiden till marknad kort. Då undrar jag, hur många aktier äger du själv i Cereno? Knappt 425 000 aktier och det innebär 5,3%. Vad gjorde du egentligen innan du blev vd här? Jag är involverad i biotechbranschen och har varit i läkemedelsbranschen större delen av mitt liv. Bland annat har jag varit globalt ansvarig för AstraZenecas hjärtmediciner som skydd för hjärtkomplikationer. Varför brinner du för just det här? Jag tror att Cereno och vi har en stor möjlighet att påverka ohälsa och död globalt. Jag har varit i den här situationen ett par gånger tidigare och det är en fantastisk resa om man lyckas. Och jag tror verkligen att vi kommer göra det. Tack för idag, Sten. Tack ska du ha. Mycket trevligt. Absolut. Lycka till framöver nu. Tack. Ha det bra. Tack.